Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon allesammans. Vet ni vad? Idag är det så tråkigt väder. Igår var det jättefint, men nu regnar det. Och jag behöver en liten paus mellan när jag läser till examen. Så nu tänkte jag att jag måste städa upp efter pappa och Tommy. För att de var och hämtade grus. Och det är för mycket grus i garaget här. Jättebra. Jättebra. Så min uppgift nu tänkte jag att jag ska ta det här gruset och flytta i traktorn. Nu är den där högen borta i traktorn. Jag fick besked om att jag inte skulle ta den där högen, för den skulle han ha och jämna ut det lite med här. Så att det blir rakt och fint. Och han har ju redan mätt upp med en planka här, så han sa till mig, rör inte den här plankan för att den är för att mäta hur jämnt det är. Men jag råkade röra den, jag sparkade till den, så jag tror jag får göra om. Hej! Han står och kollar läget här på trappen. Ska du stå där uppe? Pappa har ju gjort en egen video på garaget, så ni kan få gå in på hans kanal och titta hur det blir sen om ni vill se hur det färdiga resultatet blir. Men nu i alla fall så har jag fått uppgift att göra en uteplats här. Så det jag måste börja med, det är att laga en sån stödmur runt hela här. För det är meningen att det ska bli ett tak över och så ska det bli plats i trädgårdsmöbler. Så mamma har varit här och måttat ut vart det ska vara. Det ska gå cirka ut hit och så blir det in hit och så runt på den sidan där. Hjälper du till? Det här var det som jag hann idag, hela vägen bort. Det är spikrakt. Sen imorgon så ska jag fortsätta ner här. Och jag har grävt ut skitmycket grus och sten för att det skulle bli rakt och fint här. Jag har redan, eller pappa fick faktiskt åka och tömma ett lass med skottkärran för det var så himla tungt och stora stenar. Och jag är helt död. Jag tror det har varit över 30 grader idag och stekande sol. Jag är helt svett och äcklig, så jag känner att det är dags för en dusch. Jag hade egentligen planer om att jag skulle måla det här hundhuset idag också, för det ska ju på gräs på taket här sen och pappa håller på med gräs nu. Men jag hann inte att måla och jag måste också läsa till examen, så det blev lite mycket. Day 2. Jag har fått ett litet problem om man säger så. Och den här är lite tung. Jag känner att det bara är att ta i. Jag tar i med hela kroppen. Det känns inte som att det här går så bra. Jag hade gärna hjälpt till, men jag är tyvärr upptagen med att filma.
Nej, jag tror du får hjälpa till. Ändå. Jag får inte upp den här. Behöver du hjälp? Den var stor. Ja, det var ju liksom inte min arbetsuppgift det här. Jag delegerar uppgifter. Det har du lärt dig från din mamma. Ja. Har du koll på Marco nu? Nej. Han ligger på madrassen där uppe. Ja. Tyvärr så hann jag inte mer än det där på muren eller på uteplatsen som jag hade tänkt att göra. Så pappa får nog faktiskt göra klart den. För jag har examen att tänka på. Nu har jag bara 3 stycken kvar. Jag är klar med 6 stycken. Och sen så börjar jag faktiskt att jobba nu om 2 veckor. Och just nu är vi i Idre så att jag kommer inte hinna göra klart. Och jag har på mig min nya pyjamas. Jag tycker den är jättefin. Vad tycker ni om den? Skitsnygg! Tack i alla fall för att ni tittade. Jag hann tyvärr inte med mer. Men jag hoppas att vi ses i min nästa video. Det blir nog faktiskt från Särna veckan. Hejdå!